I'm not so meaty set. But their boss fed so far. Want to no good just on the board. Hold on there here, armor. We are losing objective dark. Whoa! Snacka om att dö! Shit alltså. Åh oh, jävlar vad du flög. Alltså, vilken jävla smäll alltså. Kan du spåna på mig? Ja. Jaha.